Tack, herr talman. Ja, idag ska vi debattera regeringens budgetproposition, men om en eller ett par veckor så antar jag att Mikael Damberg och Socialdemokraterna kommer att presentera ett eget förslag till statsbudget. Och jag vet ju ingenting om innehållet i den såklart, men på tal om inte minst barnfamiljerna så är det många barnfamiljer som är beroende av att köra bil för att ta sig till både jobb, dagis, skola, fotbollsträning och vad det kan vara. Och när vi gjorde den här övningen för då ganska exakt ett år sedan så valde Socialdemokraterna i sin budgetmotion då att höja skatten på drivmedel med nästan 7 miljarder kronor. Och vi är många som bor i obygden som är beroende av bilen. Så min fråga är, hur mycket vill Socialdemokraterna höja bränsleskatten med den här gången? Tack. Tack. Mikael Damberg, Socialdemokraterna. Tack, herr talman. Nästan lite modigt av Oscar Sjöstedt att ta upp just bensin- och dieselskatterna i en debatt idag. Vi kommer ju ihåg hur många miljarder ni satsar på det här och vad resultatet blev. 14 öre. Det räddade ingen hushållsekonomi. Är det så att väljarna kanske kommer ihåg att Oscar Sjöstedt och Jimmie Åkesson reste runt i valrörelsen och lovade att det skulle bli 10 kronor billigare vid pump? Är det någon som har sett de 10 kronorna? Priserna är ju högre idag än för ett år sedan. Det vi gjorde och visade i vår förra budgetmotion, som tyvärr inte blev verklighet, det var att det gick att rikta pengar rakt i fickan på de människor som bor på landsbygden och glesbygden, som behöver bilen, inte bara för att åka till jobbet utan för att åka till träningen med ungarna. Att ge dem en tankrabatt rakt i fickan istället för att skänka pengarna till bensinbolagen som inte gav någon effekt på priset. Oscar Sjöstedt. Herr talman, nu var det inte priserna jag frågade efter därför att jag förväntar mig inte av Mikael Damberg att liksom lösa ut kriget i Ukraina. Som driver upp priserna på världsmarknadspriset på olja. Jag begär inte av Mikael Damberg att åka på någon kampanj i OPEC-länderna och säger om man sätter igång produktionen för då ökar efterfrågan och faller priserna. Utan jag frågar om Socialdemokraternas ingång i den svenska skattepolitiken när det kommer till bränsle. Vi sänkte skatterna med nästan 7 miljarder kronor förra året. Nästa år sänks de ytterligare 6,5 miljarder kronor. Socialdemokraterna var motståndare till den skattesänkningen. Då kommer man fortsätta vara även nu. Det finns massa parametrar som påverkar priset. Vi bestämmer inte priset därför att vi lever inte i en planekonomi. Men vi kan styra över skatterna. Det var det frågan gällde. Priset styrs av en massa andra saker också. Men vi kan bestämma över skatterna. Men vi kan ju väl vänta i sådana fall. Om det inte finns något svar på den frågan så kan vi vänta någon vecka så får vi det svaret då. Det är helt okej för mig. Tack. Slutreplik, Mikael Damberg. Tack, herr talman. Ändå spännande att höra Sverigedemokraterna efter valet och innan valet. Innan valet så sa inte Jimmie Åkesson att priset styrdes av kriget i Ukraina. Ni sa inte att ni inte kunde påverka priset vid pump. Ni lovade att det skulle bli 10 kronor billigare vid pump. På måndag, efter valet. Det var ju det ni sa. Nu låter det helt annorlunda. Och så la ni ett antal miljarder på en skattesänkning som ni gick ut och sa att det skulle bli jättemycket. Och resultatet blev 14 öre. Idag är bensin- och dieselpriserna högre än innan valet. Vi socialdemokrater visade förra gången att det går att rikta stöd direkt till de människor som bor på landsbygden och glesbygden. Se till att de får pengar i plånboken så att de kan avgöra om de behöver bilen för att åka till jobbet eller till träningen. Och se till att det faktiskt blir skillnad i vanliga människors vardag. Mm.